Då rullar startbilen, det är lopp 8, V75 4, V5 2. SHL-loppet, lärlingar 15 stycken startar. Startbilen rullar, vi har bakom startbilens vingar 15 ekipage upp mot distansen 2640 meter. Och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Till ledningen går två Double Power Girl, närmast följd av fem Storm Cloud, så pressar fem Storm Cloud. Galopp för sex Amino Hållryd, fem Storm Cloud. I täten, fram via tredje spår har vi 8-3 Ribstone. Ryck på ledaren följer två Double Power Girl, med sen i andra spår följer 7 Offshore Star. Fem Storm Cloud i täten, 8-3 Ribstone följer i andra spår. Vi har 500 meter passerat på 13,4. Ryck på den följer två Double Power Girl i andra paret utvänder 7 Offshore Star. I tredje paret invänder följer 3 Gisela Lady Princess. I andra spår följer 4 Dante Band. I det fjärde paret invänder följer 1 Expect and Expected. I andra spår ser vi där 9 Demo. Vi har med sen i andra spår 13 Widma. Vi har längre ner på innerspår 10 Toronto Love. I andra spår följer 11 Catch the Cash. Sen följer längre ner på innerspår 6 Amino Hållryd. Vi har 12 Victor Streamline och 14 Von Sansund. Varvet passeras på 17,0. Då har vi avancemang. Vi har fem Storm Cloud nu med 9 demo i andra spår. Sen följer ryck på den här två Power Dog, Double Power Girl i andra paret utvänder följer då 8-3 Ribstone. Vi följer som tredje paret innan följer 3 Easy Lady Princess. Men i täten 5 Storm Cloud, 9 demo följer i andra spår. Ryck på den följer 2 Double Power Girl med sen i andra spår 8-3 Ripstone. Vi har invändet sen i tredje paret 3 JC Lady Princess. I andra spår följer 7 Offshore Star. I fjärde paret invändet följer 1 Expect and Expected. I andra spår 4 Dante Band. Sen följer 10 Toronto Love. I andra spår där 13 Widma. Under avancemang nu i spåren 13 Widma med följer 11 Catch the Cash. Med också följer 15 Melker och 12 Victor Streamline. De går ut nu på den sista bort i långsidan med 5 Storm Cloud i täten, 9 demo i andra spår. Vi har via tredje spår 7 Offshore Star. 2000 meter passeras på 16,4. 5 Storm Cloud i täten. Närmast följd av 9 demo. Sen har vi 7 Offshore Star. Vi har ryckt på ledaren 2 Double Power Girl. Vi har sen via spåren 13 Widma. Vi har med i rygg där 11 Catch the Cash. Mitten av slutsvängen 5 Storm Cloud, 9 demo. I tredje spår 7 Offshore Star. I fjärde spår 13 Widma. Följde sin rygg av 11 Catch the Cash. Med också i spåren 12 Victor Streamline. Utslutsvängen in på upploppet 5 Storm Cloud. Mitt i banan 13 Widma också. Längre ut 11 Catch the Cash. Det 13 Widma mitt i banan har här 100 meter till mål. Går undan närmast följd av 11 Catch the Cash. Sen har vi 11 Catch the Cash. Vi har här 13 Widma.